Hei tid, så vi atter her ved en nødgjøn parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pedersson, som teker seg av Ljøvnen, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til henda parsten av Gjerstamal, og jeg færre enn ferie spyrja Paul kvart og jeg liker hånden av hjertet i det. Ja, det är som jag är chockad etter hva det stenter, men du kan finne det. Att här vi att god säger att lönta har herran till. Men det åpenbara för människan. Och jag server när det lyckas som kan inte mer motigas när och jag och kanske inte det, men vi samband med mina vitjarna av folkja. Ja. Men annars har vi grundat det av det som vi gjort och i Gjerskvaldet tar vi vart till Bøypløyma, Sedjamans och vi tar det här fram i Lukas tjeja. Och ganska tuffast lyset här i samband med I tar kvinnorna som kom in i huset till oss, en Simon, stjärnorna. Då hon kom till Jesus, det är han som hon kom till. Då. Akkurat, ja. Ska jag läsa till sig då? Hvis du läser bara det här, jag hade inte det för länge, det är inte så länge. Nej, det är... Det är änden av kapitlen, va? Ja, det är änden av kapitel 6 i Lukas. Ja, jag tog kan välja om du läser allt det lite. Jo, jag kan godt läsa allt ut Jesper först, så kan du ta som det andra. Ja, jag halt. Og her stod det at en av farseerne ber han komme og eta tja seg. Han får ta inn tja farseerne og sette seg til bors. Og her i bøynen var syndafot kvinna. Da hon fikk av vita at han sett til bors heima tja farseerne, kom hon vid alabasterkrukko vid salvo, og stod at han fyri han vid føtter hansara, græt og for at veta føtter hansara vid tarensøynen. Torska i teir vid haresøynen, kiste føtter hans og salvet her vi salvene. Ta inn og farseeren og hei bøy honom inn sa hetta, sier han vissa sjálvun, vær hesen profeter, så visste han kvør og kvosse henta kvinna og nemer vi han, at hon syndafot kvinna. Ta tog Jesus til åra og sier vi han, Simon, jeg har nekka sia vitte. Han sværa jeg, mestare, sitte. Ein mævur og lant ut pening 8,2. Annar skilta I honom 500 denarar og annar holdt trus. Vi til at her no 28 gjalda vi, gav han bavon til etter. Hvor tarra man og færa at elska han meire? Simon sværa jeg haltet han og han gav meire etter. Da sier han vi han, to dømte beint. Så vendte han seg mot kvinnene og sier vi Simon, særst du hesa kvinna. Jeg kom inn til her, to gast meg ikke vatten til føtermunnar, men hon vatte føtermunnar vid tarensøynen, og torska I her vid haresøynen. To gast meg omgang koss, men hon held ikke på at kissa føtermunnar fra tog jeg kom inn. To salva ikke høtt mot vid olje, men hon salva føtermunnar vid salvo. Tog sier jeg til her, hinar mong og sinter hennara og henne fyrirgivnar. Hon hev jo elska negv, men tann og lyte veri fyrirgive, elskar lyte. Så sier han vi henne, sinter tøynar og fyrirgivnar. Ta forut her I så til bors vi honna sia vi seg sjálvun, hvor hesen og I lyka fyrirgiver sinter. Men han sier vi kvinna, trygg tøyn hever frelste, fær og I frie. Ja, det var det här skärde som jag kom fram av I år. Det är en säger med kvui och en person där är fravalt Jesus. Och hon fortalte mig det här att det var en kvinna som åt en av mamma som inte ville veta av döttren, ja. Och hämtade den här mamman som åt 5 bötten och så gav I henne. Jag fick 5 bötter sånt när hon giftes då. Och så spyr hon med hänta spårningen om
ja, hvor Jesus måtte gjøre således vi som en menneske. Så sier vi henne, jeg sier, ja, men ta langt har herren til, altså. Men det åpenbærer jeg til okkara. Og du ser då ges ner hese kvinnerne som opplevde til at mamman ångat til sett henne og knøyne, ångat til gå igjen. Ja, du slapp bare gå igjen. Og to vært han som lukket som gå henne med ut og alt det her. Men hun fravalgt Jesus tog jeg at mamman ikke. Og så sier vi henne, jeg sier, ja, men du slapp bare mamman da. Og to fikk han av bors uresen her, tung og trista. Tog at, og togene tar jo så to. Jeg var inne et lære årsak, ikke kom til morgen, nå har jeg to utdent et verk. Så kom jeg med over inn i lovet kjenne. Og han var så veldig gav igjen, han bygde den i hus og alt det der. Og ta har hun sett på etter henne, til flotten i husene, av visen. Så sier hun ved henne, ja, men hva sier du nå om Jesus? Hva har givet der alt det der? Ja. Og da var det hun ble frelst. Først jo. Ja, da brøttes det alltid lov i henne. Det er nå 80 til som kjøkken henne først, og så kjøkken henne mannen som var medelig god i henne. Som omgatt jeg har vært gifter, altså et eller annet forlover, et eller annet. Og jeg tenkte om dette også, og dette opplevd i Arjen Borgtømmen i Kjørskvold. Det er for at två som er så kvinner som tog litt om han. Hun sier omgatt jeg et år. Nei. Altså, det er noe, altså, det ble så hotekende. Jeg så ikke at det er noe Jesus, altså, ta i hånd fratt det, skjønner du? Og her er bøyne av Sinterfol finne at hun fikk av vite at han sætle bors, hjemme til forseren, kom hon vid alabasterkrok og vid salvo og stod attanfyr han, vid føtter hans her. Grät og for å vete føtter hans her i tarensøyden, torska i tar vi haresøyden, kiste føtter hans her, og salva i tar vi salven. Og så er det forseren for å hoksa. Men han sier helt rundt, han bare hoksa i. Ja. Og Jesus, han tog lukka vel å lese tankene til kvinner av som Johan. Akkurat, ja. og tog ble Sverige til. Altså, han tar stendt at han tar noen forseren, og jeg i bøyen inn sa hette, sier han hvis du selv var, altså. Han sier det innan han, altså. Ja. Deres profeter, så visste han hvor og hvordan jeg hentet kvinner og nemmer vi han, at hun sintafull kvinna. Ja, akkurat. Alltså men hon var tigande. Hon för sig alltså hon kunde inte läsa tankarna till honom. Och han kunde heller inte läsa tankarna till henne. Hon var fredlig. Stod här. Att han ville. Ja. Jag hade en öl och hotagan så. Det är en stantande alltså. Det är helt säkert alltså, ja. Jag har ofta också om kvarna kunna vara. Ja. Men det vet jag inte om, alltså det har vi inte sagt något annat till att det var sådana folk kvinnor som var här i bojnorna. Men jag har ofta omynda med hina kvinnor som tar kommer drassande vid till Jesus och sa att hon skulle steinas till att säga loven. Och teachen och gärna och sånt där. Ja. Men det är bara något man kanske sätta samma själva. Ja? Jo. I går så ser halt helt tydligt här att hända kvinna hever mött eller uppleva Jesus så eller så. Ta hon ger hette här som hon ger. Akkurat, ja, hon är då är det bara salvo. Ja, men jag tror inte bara att var Jesus en okänd person för henne. Så var en omgång komna dit när här. Och ja, vi kunde ju huxa och jag huxar inte till att hon har fått någon tillträckning till farserna som sa till er. Alla helst tvörstre måter. Det var så öjla raske vi att komma vid krövon. Ikke bare til som Bibelen eller loven kraute, men det hadde så øyla nekv eika på, for at alt skulle være fullkomlig ratta. Og det hilti at det kunne gjøre alt fullkomlig ratt, og det vanlige folk har slett ikke kunnet fyllt vidt i. Så, og det vidt det her, at vi krevja ratt av øron,
ta vi, om vi också om det, eller ikke, eller om vi vilja det, eller ikke, så vi fordømande. Ja. Og då tar man läsa tankar. Men det näka som människor märker öjla väl av okkom, om vi fördömande. Ja, det märkes, ja. Ja, det märkes. Utkjanten gör det. Ja. Utstrålning, allt som det Ja, allt som är. Så när kvinnan har mött Jesus på en helt övervåsig måte än vi farserande kunde ha mött den. Och det som vi sagt här, säger eisen ordla fratog, ja. Det hade bara vanvirring till Iversfyren. Ja, det är en standard. På en måte så vaknar jag inte för när han säger till som letar fram. Han säger att han säger inte ett år. Mm. Men jag får också en vers. Kom igen till mina ötlig som strävas att tänka bättre. Jag ska göra det kom kvill. Det är också mot att tycka och där jag med. Du ger respekt för emjukra hjärta så skulle det finna så han tycker kvill. Det är också mot det kaklet. Blir min lätt. Och ja, kvart. Bara komma. Alltså det är han ser hjärta alltså. Han tarvar det år. Det är akkurat, ja. Det är akkurat, ja. Och man säger det blev mätta tröst av Elvasen här. Kyrkvald. Han tarvar det år. Nej. Livet då ser han vi honom och i hoxan och sinne och hjärta här som kallar sig gott ser vi höll i andan så hävet ut av virkelig gott och det är det som jag mest så sista tiden. Det har ångkant och när uppleva så han fri och så play och i trönne alltså. Mm. Det är så en standard alltså. Ja, det är akkurat det. Det är man säger ofta om ganska folk som har gift luncha. Ja. Att det då konsten att tia samman. Ja, han tiger i kärleka så i någonstans. Ja. Men jag också det samma vi Jesus att vara samma vi honom det kräver inte år. Nej. Slett inte. Så man det kunde vi alltid välkomna bruka år ästna. Men som du säger här ästna han känner okom. Ja. Ut och in. Han känner och knut in alltså. Och självt man gör det så gör han inte det som farseraren. Här räknar vi att Jesus får att göra ta i hända här kvinnan komma. Han räknar vi att Jesus har haft undan alltså. Kanske inte runt av dyr för att han inte skulle komma för nära. Ja, så ett som också skaleblad säger att ta i han säger jag kan säga där. Jag har fortalt av er. Ja. Så säger Axel och ta lattnar för hjärtan av farseraren. Så nu får han be mig få han ut. Ja, nettopp, ja. Akkurat, ja. En snart tanken är. Ja. Ja, ta lattnar och ja. Ta motsatte avtryck av hatt. Fan ut. Alltså knappt. Ja, jag visste att han var profeter. Han var vem fan ut. Ja. Men så är han väl en fast profeter. Ja. Det är akkurat, ja. Och det som han säger här, han säger att det visar själva, vär här som profeter, så visste han kvör och kvosse hända kvinna och nämmer vi han. Ja. Och det är ju så ödast en tydning. Ikke nemmer vi. Ikke nemmer vi, ja. Nej. Faktisk etter lovene, så blev han åregner som nærst vinnega åregner. Ja. Og han sier her at for hvordan kvinne nevner vi han, at hun sinta fått kvinna. Og tog helt er så lengt borte fra falske som her råkner for å være åregner. Og det råkner han så vi eisne at Jesus for å gjøre, at han for at alltså inte att lova henne av nästa vissa. Han kom 18 fra oss. Det lever tillbaka. Ja. Och så färden och ger han och helt inte upp äta kyssan så det har vi bara öjna över. Men tankossen har ju en öjlan tryckning ta tiden. Där man kommer och gäster komma. Ja. Tog oss med ångan kossen vi. Men den kvinnan och helt inte upp äta. Nej, det är alltså kosten har inte haft det samma att höja här till okkom. Nej. Kosten har varit mittlen till närmaste. Både föräldrar och så vid pör och sånt. Men jag minns det först när jag sjönvarspe kom.
Och vi såg män här österifrån Ryssland till dömesa som möttes Gustav Musa inte bara annan kjolka men båda kjolkarna. Det var öjliga löja så tjata. Men nu man ser det så ofta nu och det jag vet inte. Men ser ta här över ett ödla döma kan man läsa ut härifrån. Ja. Att kostnaden var nog bara till han som blev virsmätt. Og Jesus, hos han var bøyen inn her, så sa det ikke ut til han høvdspersonen og i innbjørningene. Nei, du gass med unga kost. Du gass med unga kost, nei. Og du vasker jeg helt ikke for min. Nei. Jeg har ikke gjort det, altså, på 20 år. Slett ikke. Og vi får så ikke vite mer om sammenhengen her kvui at han hever bjør hun inn. Men jeg hadde man lest tydelig som sagt at Jesus ikke høvdspersonen og Jesus ned. Og så fer man å huksa, etter fra tog som kommer her, om motivet tja Simon Farseeren og vær å røyne Jesus. Ja, sånn. Utan at det er sagt beinleis, ja. Men ikke kanskje, han kanskje ikke først omgang ikke bare være avvisende, men han avhåver og interesseret av det. Men han vil gjerne røyne hva det for noe, og så kanskje han hever et selskap vi farserer kolleger som kan si det på en måte, Anna. Og Jesus, jeg kom ned, kanskje ikke bare lukke komme vi eisene, så jeg vet ikke. Det virker så. Men vi vet helt ikke om hesten farsererne kommer til trykk av Jesus. Nei, det vet jeg helt ikke. Det kan jo godt være eisene. Det kan godt være at han vil gjøre en veldig tjenest som altså selv når vi var Jesus. Ja. Så så kom han sin da og ta kvinnan. Og han sa månen og han sammenber han vi henne. Sånn at Jesus. Ja. Men hun sier det ikke. Nei, det på en måte det en veldig mynd av Guds sånne, hvordan han ser mennesker som det verlige som vidt verlige Og verleisen jo til han, vi innehalda boar hessa synar. Vi kan godt smelta hessa bæg sammen en person, tog at alle av okken innehalda mer eller minne boar synar av oss nere. Jo. Og det er som kom så øyla kraftig til meg til jeg vet ikke så kvinner. Jeg kjenner seg når jeg var ung alltid. Og det ganske, men kjente jeg han å ta. Og i ung og døv, og vi var jankomla. Platt ofte være her. Og da hun så spurte meg etter, hvor Jesus bär sig så og så får vi ta seg i bøttommen og mette her, ikke? Så det var en sånn sammanrenning og midtles i berget. Ant og gata. Høylagt og vannhøylagt. Akkurat, ja. Og så jeg sitter og lust til Gjørskvalget og høyre hvordan mennene tar og låt, altså. Jeg sier det vidt der at det var lust så stendte jeg på ferie og i Elim. Jeg har aldri hatt det passer ikke, sier men og så sier han ved meg, det gjør vi jo til godt akt, sier han. Jeg sier, men han ikke nøyde det som lusta og høyre også veldig rikker altså det har ikke noe standande og det løy meg atter til dette her som tror vi snakker nekk om før og som jeg har opplevd på min måte. For du leser sånn Korintbrevet og det det som det brevet som åpna skriftene for meg. Det sånn det hvis du leser det og han sier det ved meg, spurte meg, jeg nevnte det her, vi nevnte det fyrre, og jeg sier ved meg at du sier at hvis man leser det, men så tar jeg om et døme, så sier jeg, det stender i 3 kapittel i Sødra Korintbrevet, 2. siste versen at jeg tror at Herren anden, og alt vi som vi angår for anledning, noen avspiltlag og torgods, vi har ombrakt som og mynd fra Herren som anden, ikke sant? Og så tar jeg til 4. kapittel, 1. vers, så stender det vi av hesa tjänast. Alltså
Först för vi jag läste det och ta för ordentligt in i hjärta. Tjänasta att avspegla. Och så minns det för hinner bonk och det lommaleknar där flöt och en bonk och tog läs. Men de så väl oj att jag läste ju. Det vi var i torv och att inte tänskar vi. Så kunde jag gå ett eld och vi. Jag med väntat till över mot solen. Akkurat, ja. För det strålen blev så öliga ton. Men det var en liten löta så var äldre papper någon och fick du äldre papper så fick du just detta balet som skulle till för jag koka. Ja. Och ett annat som mamma hade vi var för torv, va? Och så kokade jag det här och så får vi inte sätta oss runt om här att äta. Och det var på en samma vata som här. Jag vet om mamma och pappa var borta. Ja, så sa du vet runt om ett balle och vet något där ordentligt gott att äta. Men kvar var äldre kom fra? Ovanfra. Ja, nettopp. Jo. Anterna. Och tar det hesa tjänast att det tar kunde vi ta finch. Så missar vi det inte emot. Och så ser vi hämta mannen. Så det mest till hesa i åren. Glöm inte så här. Ikke bare si at tar det hesa tjänast så missar sig emot. Nej. Att det tar miskon och vi har finch. Och ta hämta en kvinna mörste in i här. Så farsieren. Att det tar miskon och fick fra Jesus. Det strålar in i henne av lov, altså. Det akkurat som gläset vent i över och mot solen, och det får in i henne själva. Ja. Sintertøynar det här fyrtjön. Ja, nu alltså jag vet inte om det är att toucha där kanske usonek, men ta i hon kommer på ända matan. Och hon bryter sig här alabasterkrukkorna. Vi salva, ja. Alltså det är en paralleller mellan hesa kvinnorna och kvinnorna vi Sigardbrunn. Ja. Månen är så tant att det har felaks är att ha båda kvarsna krukka. Och månen blev så tant att han vi Sigardbrunn hon kommer för att fylla krukkorna. Ja. Men han helt kommer för att tömma krukkorna. Men vi har också nämnt för att han krukkan kvinnan vid Sigardbrunn, hon lukkade omboa i til løyve, det gamla løyvetjåene. Ja. Og hon sette krukken etter til Jesus, han så får inn i byen etter det. Ja. Men det som hender her kvinnan gjør, hon bryter seg krukkene her, og han her krukken her, hon helt og fætelig dyr. Det er sagt enastes om i halvt her samband vi Marie, da hon gjør det samme, at hon kunde vara sålt för mer än 300 denarer. Och vi vet fra evangeliet att en denar var en dagslön. Så för 300 dagslöner, det är alltså det är väl mer än en årslön. Ja. Och det vill säga att detta då är det nej. Och nu ständer om man när synda folk kvinna så vi kunde huxa kvar. Hvordan hun finner råd til å kjøpe så dyra salve? Ja. Det et ødelig døme. I samband vi til livet som hun lever, vi har selja seg selv. Ja. Så hun gjør for så det samme som kvinner ved Sigardbrunn. Hun kommer vi ødelig tøys som hun på det gamle livet og legger det i fra Jesus. Akkurat. Det det hun gjør. Nu har hun ånka en sånn krukke har sannsynligvis vært en slags pensionsforsikring til alderdommene til at hun kunde, men nu teker hun ber alt og legger det i fra Jesus. Tog at hun hever møtt honom på en sånn måte at hun finner nekv meira enn alt til vire som hun annars åtte, og alt til løyve som hun annars har haft. Så jag vet inte om det är att toucha det ut så näck men jag så inte ens ta ut ner. Sera växt. Det var det säga alltså. Det ett ordnast. Så hon faktiskt tömmer sig självan alltså hon kan vaska fötterna vid sin egna tarron alltså.
Ta det nekv tal. Ja, det stender om Marie og hon gjør det av Jesus, ja. At det fylltes hus, jeg gav enka salvene, ja. Ja, ja. Så det det som er veldig her også. Ja. Og så til ta og Jesus sier, ta og Jesus til året. Sier vi han, så men de har noe å si det til. Han sværer måste sida. Men jeg var langt jo pening, 8-2 mån, annars kjelte jeg honom 500 dinarer, og andre holdt trus. Vi til at tar nu ikke 8 at gjalta vi, gav han bavon til etter. Hvor tar man nu for å elske han møyre? Så min svære jeg alltid han, han gav møyre etter. Da sier han vi han, to dømte vant. Så vent jeg seg mot kvinnen, sier vi han, sørste. Jeg sa kvinnen. Ja. Det er øyla spesielt. Det er øyla spesielt. Ja. Tøy fariseren, han er sirt for at han helst vil næsta ved Jesus. Jeg vet han ikke vil næsta ved seg kvinnen, men han vil helst næsta ved Jesus. Nei. Han sier sørste ved seg kvinnen. Jeg kom inn til at her, tog oss meg ikke vatt til føtermøyner. Men hon vatte føtermøyner vi tar om. Vi tar om så innom, og torska i tar vi har så innom. Tog oss magen koss. Men hon helt ikke pæta kissa føtermøyner, fra til jeg kom inn. Til salva jeg ikke hatt mot vi olje, men hon salva i føtermøyner vi salvo. Tog sier et her, innan mongo synder henne henne fyrtjunar. Hon har vi elsket meg, men tann og løyte være fyrtjunar vi elsker løyte. Så sier han vi han, henne synder tøynar det her fyrtjunar. Ja. Ja. Det er akkurat det. Jeg sikker nok at det er så sørste som Jesus sier, en stedfesting at det langt hent og i henne av løyve, ja. Hon hever langt utsikt den der kærlegan som kommer til kjenner, eller gjør seg til kjenner, ta og vi har møtt Jesus her kærlegan i okra egna løyve. Vi vil ångant ut det som at, ången av oss. Nei, men ofta så opplever jeg det at det får godt at trykva. Ja. Og her så jeg vet at det er klart, altså. Kan hun nå? Og det tidses med her som at hun klarer det vel. Ja. Men vi synes jo det ofte med det at tidses du av saren minnene, bedre til Jesus. Og det er et eller annet just nu. Ja. Og til vita at det kommer ofte inn i okra løyva. Så mer kom det inn at han var kommet til hva Jesus. Men det som hjelpte mer vært det, så kjøpte jeg meg en av Bibel for å lese selv. Og så vent han spørningen vekk. Du tar kom inspirasjonen. Vi andan og livande gjør det til som jeg leser. Så at det er et størst onter, og at det er et øye kjøtsamt løyva-liv. Vi bytter nok ofte inn at det er det samme kjøtlo, men det er det ikke. Verre enn så kjøtlo. Det er ikke at det er rimest, altså. Ja. Rettelig rimest. Men jeg var så nækere her som ikke bare at takke mot det tog. Jeg synes det var fyrtjøvende. Det der sier her, ta for her så til bors, vi hånda sier vi seg sjølven. Ja. Hvor hesen og i lyka fyrtjøver synder? Ja. Men Jesus sier jo kvinna, trygg tøyn hever frelste, fær og i frie. Ja. Så hon er kommet og i trygg og i allet i at hon får ikke bliva alltså rent fra natter da. Ja. Vust borster da. Nei, det er kommet ikke kjent. Og det hender ikke, men spørningen er om vi tryggva tog, ja. Altså, han som tror tog at han ikke vender borster atter fra Jesus, ja. Tårer å komme til hans, ja. Ja. Og han tryggven til allite tja henne,
At hon troede tog at jeg var ikke vreka. Nei. Jeg var tidsen om åt. Ja. Og tantrykven, hon frelste han. Ja. Så hei hun ikke hessa trunna, så var han ikke kommet til Jesus. Det är ofta så underfullt vi är ner att det är så underfullt att människor klarar inte att femna och i ögonen allt sånt till oss. Det ska lika som ofta en tog till är inte ordentligt. Fäster sig, eller vad man ska säga. Och när jag säger att det är så torrt att bli gammal och ta kommer storan och i alltså och som prätkaren säger. Det är en kapitel 12 där han talar om det här. Och han där önt och det är komma. Stora för kvar bräcka. Och är en narska som du förstår sig om att det lykar mig inte. Men är man säger att det är motsatt. Alltså, så jag läser inte, att det är runt i själen, ja. Prätkaren, han är runt i själen, ja. Så jag till han skåat av en sån. Jag skår han vid döprum för eja. Vid döprum. Men bröven och evangelierna som vi då har varit i. Det har hållit ära. Och hållit an urslid. En prätkaren, så själv prätkaren häver samma urslid. Det bara lika så långt här alltså det. Man nästan grävas fram och få oss att harmonera vid det Nya testamentet, ja. Alltså ta i prätkaren säger hux som skapar så säger han överläggan hux som Jesus. Ja, det gör han. Jesus, det är så att vi tydliga från Berg Hans evangelierna från Hebreerbrevet att Jesus är han som har skapat. Vi honom var allt skapat. Ja, det säger han också. Ja. Men du är också att här han säger helt ändan säger tar för så bors hon säger sig själv för det som Lukas 4 center men han säger kvinnan att sikten är frälst färre fri. Jag tycker vi eisen frälsan hon på eisen till att du har löst från tarra meningen. Du är frälst från att du som folk säger. Självande. Ja. Det är jag kan säga. Det är öland jag kan säga. Ja. Så vi kunde vara öla bonten av 8-4 kvart i andra halvt om oss. Men Jesus löser oss från att du eisen. Det ständer näka självsamt i Lukas 9 som jag också säger om i helt det framför mig. Det reisen vi husa gör. Och han säger vidare vers 3 att det inte vi affärerna kvarst stav, task och brei eller pening heller inte skuldtid hava två kyrstlar och i huset som de kom in och i skuldtid vera och henne skuldtid färra långt. Alla städerna här det inte tack emot det kon ur till boje skuldtid färra borstor och en rista dust av huden tycker vi till vittnesbord. Så fördras det och färra oss bojenar och prätka evangeliet och grötto. Men Herodes fjordenshavningen fratte allt det som hände och han var i döperhova till sommer satt att Johannes var i snoffren och dig. Som att Elias hej vurse anropat att en av hinom gamla profeten men Herodes säger Johannes lät i halshöjja. Men kvar hesen och i höjre slukt om och han la efter att få annan sutt. Alltså, det du också här om Herodes. Och då ser man ber hända här. Han ber sig i samband med Jesus. Och han la efter att få Hanna sutt. Alltså, det är otroligt alltså. Ja. Ja. Och till finna näkvasen här i evangelium och hur människor det vill inte öppna sig, ja, det är oss. Också om sig själva. Ja. Alltså Herodes var ju han kom och då nej. Ja.
Han var ikke han som ville til halsøtja. Nei. Han støybarna. Tvers og måter. Han var øyelig avvar, og i tog som han sier. Ja. Men ta jo omstående kravte at han skulle handla. Ja. Ta handla han skreft. Ja, vet. Ja. Ta handla han skreft. Og tog stendt han var død på hoa. Ja. Og han altså hva det som henter her? Han hever godt vita til Herodes at Johannes han ombåi nækka som var nek større enn det som han selv ombåi. Og tog her han tro etter tog, ja. Og nå det med ja, men altså hva det henter? Det Jan Støyper som reister oppad fra deg, Jonna? Men hadde det lagt att komma in under till han som Herodes kom in under, alltså. Han var nog en av tajmon som Herren attla jag brukar. Till det som han gör det, ja. Mm. Och jag har ofta också med det här. Alltså, hur underfullt har varit för Berg Pilatus och Herodes att tro på Jesus. Att spela av det som de har upplevt av en person. Så de har upplevt det näka som var så störst till döms Pilatus. Att konan sände utland och hon ber han på utland och säger här var inte vi ända rättvis att göra. Så hon var också nu i döprova. Så han måste för att gänga vid Pilatus. Ja. Men tar så han bjadden ju svojne var. Han var vidja i döttrarna här nere vid kon döttrarna. Och han är så snett att han var i fjall. Här i Schweiz, Schweiz. Som är Pilatus. Det är namn av Pilatus. Och han förelägger som en fräcknast om det här. Och så han det hette inte Bibeln i ett näkasår, men att kejsaren har så sänt han bara här norrur ur Italien här. Tror jag att han var i Slavaviager att han kom åter. Att han har test man är ute. Nu också med det som hese personer som finko till att locka och jag vill att tvinga er att döma. För att tvinga er att orätter för fram mot en person. Och det var orätter. Men han orätteren flest i och. Ja. Ja, vi har kanske lagt vi att döma slukka personer som Pilatus och Herodes. Men det är några löndamål som du börjar vi att ta som annars ständer det vers i 5 Mosebok kapitel 20 och vers 20. Ja. Om att ha lönt hör Herren till. Och allt det som ligger ut och det jag vet inte när kan du få det vita men det är nej man här. Men allt ska vara räkna vid via. Mot det som är en evangelister som är skiljen av Lankas. Han säger till att han får köra klockor om man sa på Pilatus och Herodes. Nej. Och så att linje som han är känt. Akkurat. Och himlen som han har åkat till självant vi, ja. Hur skulle vi ställa? Ja, vi vet inte vad ligger i Guds raja. Jag har vi gör öla väl vi som människor, som sikvand människor, alla där vara vi att döma om några ting som vi verkligen inte vet om. Jag säger vi tar bubblorna Joshua att jag har alltid haft en praxis så är en herren kallar mig av vita människor. Ta som dig som om det var sikvand. Och det är alltid lika väl. Omkant du inte. Mhm. Tog flera som inte är det har sagt är det inte. Jag säger ja, man kunde inte kan om du är det gör det vi har. Kan inte släppa kan om du tröstar Jesus. Du säger att du är inte frälst och så tröstar sig Jesus. Jo, han tror jag Jesus, men frälstor ta visste han inte. Så det var löje, säger vi han. Kom här, låt oss bara sätta oss ner. Och vara råliga. Och vi som tror inte är frälstor innast inne. Så det är innast inne. Ja. Till löjve, ja. Ja. Och i minnes dag så spurte han, ja, men ta och säga att så
så läser filmen om Jesus och sen räknar han av han. Tal säga att så tror du inte att Jesus skik alltså skik vi alltid tro. Jag säger man kvart du så. Han som tror att sonen hever evigt liv. Alltså hur kan du säga det här? Han tar inte sig att säga. Och han är där nu till var ju var gott bröllop tjän han tar en gott bröllop på. Ta jag kom så äntligen in i gången att det är ett gott bröllop hemma. Så säger han med mig jag ska komma och se där. Jag kommer in i kammaren här sitta med mig. Nej jag ska komma själv och säga. Det var nek oj det var inte som bruk för nek vad tog. Nej, det går så. Det var nek oj hästen här mannen och alltså. Det här att skammen alltså. Akkurat. Skammen alltså. Inte skammen är att. Och så har jag möter här att i ställen. Och jag sa inte han har möte så är för att räknas. Nej, han var sjukor och men det alla så kom ett kona. Och så där sista kvällen var han av möten och hej var sjuk. Och så säger vi en sån han så kvar pappan han börjar efter ut i gången sen. Och då jag kom ut i gången han kom med väl med han tog ut för om och han säger det säger han. Det var ett artligt liv. Ja, tack. Alltså bara har han säga det. Han var pura lust. Ja. Det är akkurat det här. Vi huxar om hesa båda Pilatus och Herodes. Där var bara avskare omstövningarna. Men där hade så eisen till fällas, där hade kvarsna konna, men där reagerar ju alltså imest. Tui kon Herodes hon var ju han som pressade han till att halssäka. Han står på han. Men konna Pilatus hon rönnar pressan till att inte att fälla orosandom över Jesus. Men det är helt klart kvart var i himlen till få det sucha. Men det är helt klart att akra liv här vill avviska av om vi väljer Jesus till eller fra. Om vi väljer som Pilatus att han dömde fältet han dom att det skulle vara som falske kraut ja. Och det är så en domare. Men nu du slipper till att säga sjövna. Jag hade väl sagt om Pilatus att han görs över i hötten. Att han var att han var Jesus och allt det. Ja. Och tog kanske han så över borstvisste till att han fjällliga. Ja. Det är så nog anker sagt om det. Men det är nästan öle väl huxande. Att det som personer som är vittne till och han som han människasliga anboj kan man säga till att döma Guds son till dig. Ja, den kunde inte göra så det hade inte rätt till att utföra en dejadoma. Och tog måtte här bruka Pilatus. Och Pilatus är så inte vidare av att han blev brukt av jötnen. Men han blev eisen brukt av färden i himlen till att fullföra till värste som måtte till. Ja, nu kommer det en att det som jag också om. Att man inte ger god till att säga rätt. Han lät har göra detta. Det måste göras. Och måste. Akkurat. Här var han väldigt släpp undan. Och det märkte bajer väldigt släpp undan. Bajer. Ja. Jag hörde bara innanför Jules Savera och säga att det var helt sikkert, säger han, att de människor som ångat hade hört om Jesus och inte hade hört utan bara det som ganska hinner tror ju på. Alltså, jag var inne i lören. Han säger till att han klarar inte tanken att de inte blev frälst. Alltså inte att de inte var finna här som de var och som.
Ja, vi vet inte, men jag har alltid att det är så väldigt spännande liv. Alltid att det brukar att det är, då jag säger just nu, Kjörskvalde, vi tar bibelmannen, att så gärna var färdig ut av Facebook, så har jag också skrivit till dig som är i samband med, som om det var tryggvand, jag sa. Och Messenger. Och jag har ju bara haft goda rönter alltid. Ja. Och inte till att som jag är frångt, har vi hört sagt vid mig att du måste inte kalla dig som du inte varst är frälst för jag vara frälst. Du så kunde jag trycka på att det är det att du tog sig det. Men jag har alltid hade anden talar och i mer lyckas så väl. Alltså är det också inte vi att goldfära standa till skammar vi till som avgör han och just. Det var inte inte. Nej. Det kan han inte. Men att det inte näka vi också kunna göra. Att det kanske ta lönt att jag god till här. Det är akkurat det som jag också är. Ja. Det är att det är ett äckligt. Jag minns Heine Svarstammar. Ja. Han tog öjligt ofta till akkurat hatta vers. Ja. Ja. Att han lönt att höra god till herran till. Mm. Ja. Det gör det äckligt spännande att vara att han som vid är. Och så nej. Ja. Det är alltid jag kan säga. Jag har också ofta om att det här verset här som Paulus citerar från Isaias, att vad Herren säger vi Isaias är att jag var funnen av timen som inte sökte mig. Ja. Det är vi kan säga det på tamatan, för farisera sinne är det en omövlig tanke. Självande. Men Herren är inte bunden av tanken och okkom. Omgant ut det. Nej. Eisen i Rombraun 11 kapitel. Ta du läser om det här. Som man ser om sitt egna folk, görska folk, ja. Vers 2. Eller 8. Jeg spør nu, hever ta god vreka folk sutt, altså Israel. Men igjen så, Eisen er jo Israelsmauer. Jeg var kommet i Abrahams. Jeg var at Benjamins. God til vil ikke vreka folk sutt. Som han kjente framanundan, etla vita tid ikke hva skriften sier her om, talar om Elias. Hvordan han står framfor god mot i Israel og sier, Herre profeter tøyner hevet å dripe, alt er tøyner hevet å rive i nior, og i ansmader etter, og ta litt mer et løyven. Og hva svær fær han ta fra god. Og her kommer at det er lønta fram og ta åpenbæra. Hva svær fær han fra gode? Jeg har vel at det skjei tusen menn være etter til moin, tar du ikke ha bøkt knæ fire bal. Så det ser øysene tøyene som nå våren løvd etter og et nøye urvel. Men det av nøye, og så det her, så det ikke langere verskon. Det var det bare sammen. Annars være nøyen ikke nøye langer. Hvordan ta? Det som Israel løyter etter hevet det ikke finnes, men henne utvalgt har finnes det, henne våren her, som skriver god gavtar mot svøvnanta, eie til ikke suttja vi, og øyre til ikke at høyre vi, lyka til henta det. Og David sier, bort har vært tar mot snerra, fettla, avstøyt og afterlånet. Eie tar blindes, og det suttje ikke, og bak alt og rikk torra. Jeg spør jo nå, sier han at. Jeg har teit å snava fire fatla. Minni en sånn, oi, vi fatle torra i fredsan komen til høytningarna, for at hetta skulle vetja teit til olvara. Nu fattar høymen og rydgjødømme, så minkan torra høytningen og rydgjødømme. Hvordan mykje møyre til ikke ta tal torra være fullt. Til tikkara tal i tid høytningar, så satt som i høytningapostel, prøys jeg embet møynen,
Om vi tar kunde vakt att møyne etter holden og til alvara og frelsnøker av tøymen. Tog det heimen og sattar gjer, at teir vreka, for at vere til å ta utan lov av deion, ta i teiver av fakna. Frumgraveren heilavor, så dodget av vi, og rauden heila, så grønnaner ta vi. Og så framvis. Jeg bare så hotigen av hesten her kapitlen nån, tog han vittjer hatta som var grønnelige. Hvordan mittlen høytningar og gjøtar? Ja, akkurat. Ja, og i samband med evangeliet. Øysene enten av hesten her, til noen vers her, da han sier til at vi nøye gav skjønner og katt så et enklere godis. Da sier han Aren. Ja. Og det får han rett til, til han vet akkurat hva han gjør og hvordan det skal være. Altså til avår var god til avløyen, men han nå finner miskon vid til at hese var avløyen. Så ser han nå øysene hese var i avløyen, for at jeg vil ta miskon og tikkene fattene i lov, øysene skulle få miskon. Så god hever givet deg ødel opp til avløyene, så han kunne miskone ta med ødel. Og røykdom Job vurstams, og kunnskapars gods. Hvordan jeg utgrunntande ikke dømer hansara, og auran sækande veier hansara. Så hver kjent sinne i herrans, og hver var radjaver hansara, etla hver gav honom fyrst, så honom skulle være ikke vilja. Fra honom, vi honom, og til hansara jo alt. Hon var dård, og i alle ræver amman. Jeg halte at det så vekkert. Det en standande tryggleid i. Han alltid sin i hånd. Ja, ja. Og akkurat det her til at han tog god hever givet til ødel opp til avløtene, så han kunde miskunna time ødlene. Og det liksom høyre spørningen til lærersvennen her fra Marskos Tudje, at det så spyr, ja, men hvor kan så bli frelst da? Så det var jo omøvlet etter det som Jesus leier framme. Men så sverre Jesus at mennesken det omøvlet, men ikke god til. God til alt møvlet da. Og da det kommer til dette her vi miskunn og frelse, så det fullt og helt godsverk. Vi får ikke løyve til å legge trapt. Nei, slett. Nei. Helst ikke at jeg kan ikke av. Og helst ikke at jeg kan ikke av, nei. Det bedre. Jeg har alltid hatt det så helt enn standande, altså. Og jeg veldig glad for disse sendingene, eller disse opptøkene. Jeg tror at vi må ha vidt ved sammen. Man vet hvordan det kjøpsmenn har vært nekt sammen, samme skipet og så. Hvordan skal det bli, va? Ja, akkurat. Vi fann for å bo i 18 år siden vi begynte. Ja, ja. Og nå 6 forsvarst, så da har vi vært i 8. 8 tror jeg. 8 tror jeg, ja. Det ufattelig. Ja, det ufattelig. Det aldri noe løyven å råkne vi. Nei, det er helt ikke så jeg firmer ta. Altså. Nei, ikke til at jeg har altså minustankar om det, men jeg var nøgt over det som vi er. Ja? Og så har jeg fått hettet treet. For mye det øsne ta og i lenten, ja. For mye morgen, ja. Altså, det var holdt en standande kvetta. Lagt inn i hjørsten som mange. Ja. Fri og løvsjæl, og til minst det ble at jeg rinja. Bei åren og under tog vi dvær og så. Ja. Det tar var så beinleis, ja. Det var bant, ja. Og nå tenker vi det opp. Ja, det er bedre. Men til lykke var sikna, altså. Akkurat, jeg kjenner akkurat som sikningen i vi tog, om vi har vært beinleis, eller om vi under opptøk, ja. For så sind det trycker där det är ju upp det är shit. Ja, så kan Anja. Så får Anja till att jag får klippa till borste som inte ska vara så. Och hin ganska rensa där för jag stanna han på känna. Ja, han akkurat. Ja. Heter du några lägga chat på? Nej, jag har inte några lägga chat. Jag är bara så glad för att vi kunde vara här och tacka för det.
Ja. Kanskje du blir en bønns av Jakob? Ja, Herre, takk for at vi av tøyne nøye, vi tøyne miskunn, kunne ha hesa tjenest. Og hva det døyre barst, Herre, at tjenesten at jeg utstraler til noe ord. Det vil si at du er ui okken, ikke bare om man for okken og kan gjøre det henne fram, men også ui okken, gjørst noe antetøyne. Og hva antetøyne frøyes da til to som slipper å bruke likam tja okken, tog vi da finnes ikke til å vite fra Paulus at vi skulle ikke gjøre hele andre godt sorg. Honom som vi var innsiktlig i en til endeløsninger det. Så her ingen ivig om nærka. Men det en sikkerløyge som ofta bindende til nærka gjørende, nærka skjønnet, men til det skjønnelige som værer og alle ræver og som vi skulle være og i. Så at her tar vi ikke her møyr. Så degen han ferdig at rom. Så vi ferdig bare bostur og likan og vi høyma kjarran. Så degen til ikke degen til fra en tilstande som menneske, mittel mennesker, til en tilstand lykker gode og samme vire som han. Å, Herre, hva det var stor rojesen, stora verste, og at hun kan halda fram vi og sikna hese sendingar og gjøre til Herre, jeg vet ikke kom ytla fire, jeg til Satan ligger etter okkom vi først og vil ha okkom her. Missa møte, men det gjør vi ikke, Herre, tog vi missa ikke møte. Så så utvars mennesker gang til grunn der, så ender nødvendigst av innvars mennesker, det fra det. Og trangt denne gang til grunn der, Herre, hun viskar okken større og større iverflå, og evige fytling av dård, vi tar ikke det kjennelige for jeg, men det kjennelige. Det kjennelige tøymelet, og det kjennelige revet. Og tøy vi alltid horest, som 5. kapittel sier i 17. grunn. Så vi vet at så langt som vi og vi lika med noen, vi borster fra Herren. Men vi skulle fære borster og lika med noen. Og være hjemme til Herren. Et eller annet i to kjemer, så vi alt iverklatt ved himmelsk hus i okkara. Og rikt borster skuddsene møtt Herren i luftene. Takk for det, og takk for det. Det han avhova som tilskaper og gjørsten av mennesken. Ta imot til freds og sjæl. Og i Jesu navn, amen. Amen. Så hesen parsten og hjertemål kommet enda, og vi får takke for jokken. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som redigerer Ljøve, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesu. Parster av hjertemål som har vært, der kan du finne av YouTube, om du leiter under Iktus Sjønvarsp. Hesen parsteren, han kommer eisen over lagt det her, og han kommer eisen over senter av Tjei Kristelig Kringvarsp. Så en annen affær, tusen takk for Jesu.